Min del i det då. Vi får se vad polisens utredning visar framöver. Tobias Jonsson, alltså ordförande för Grans sameby, som alltså känner... Av många historier som handlar om korruption i Ungern, den ungerska oppositionen och också... Utredningen, hur långt har de kommit där? Jag tror faktiskt inte att de har kommit alls särskilt långt, och det är väl så... Detta kan enligt JO Lars Lindström komma att ändra praxis. Alltså jag hoppas ju att det ska kunna leda till att det kanske då kan medle ett beslut. Får jag fråga dig, Gunvor Elisabeth Ågren, tager du Birgitta Sofia Johansson till din äkta mål? Ska du inte fan på? Ja! Ja! Älskade människor, och hon glömde lite bort sig själv. Det tycker jag synd. Hur menar du då? Jag tror att det är. Jag var en grå bromskloss och var framåtgående postkyckling. Så fin och så livsglad, medan jag då backar undan lite. Och det är väl också lite privat också. Man kan inte tro att hon skulle försvinna, och jag förstår inte riktigt att hon aldrig kommer vara fram till mig mer. Och i morgon jag skulle släppa in i mitt hus efter 15 år som självboende, så skulle det vara hon som medsyster alltså. Ja, hur har du upplevt den här vänskapen som är? Alltså, hur skulle du beskriva hur det är att komma nära Barbro Svensson? Reaktion i Sverige så lyfter vi ju Rinkeby, Tensta och Bergsjön. Och jag tycker att man ska lyfta de områdena, men man måste också lyfta Värnamo, Småland. Annie Lööf, när man ser dig här och när man hör dig här, vad var det som en gång drog dig in i politiken? Men du var nog som för alla andra, du är med oss och förändrar spelplanen. Så kliv du ner från läktaren och engagerar dig istället. Men din pappa, han var... Han är i det här forumet flera gånger tidigare. Vad är det hon har fått från dig, tycker du, när hon växte upp? Egenskap om man ska lyckas, med tanke på hur man ser över här samhället. Och vad är det här kan du själv och sen, vad handlar det om? Ja, det är både att man ska naturligtvis vara alltid påläst. Man ska veta vad man pratar om. Kan man inte det, så är det bättre att man hoppar över det. Sätt att faktiskt visa att man klarar av att göra det man har bestämt sig för att göra. Det kan jag nog aldrig säga. Jag var ju tvungen att fundera, för det, hon har ju fattat till hela det ganska länge. Och hon, precis som alla andra ungdomar, har ju varit i konflikt med... ...som kom med olika bakgrunder, som hade varit med om fruktansvärda upplevelser, som hade lämnat sina far och morföräldrar i sitt hemland, som inte kunde det svenska språket, men som att när de från forna Jugoslavien kom hit i den här regionen, så kom man väldigt snabbt in i arbete och blev en naturlig del av det svenska samhället. De som kommer hit, är ju så att, och vi var inne på det i förra timmen när vi var på och träffade en bra familj. Nu vill JO Jan Lindström att tingsrätten undersöker om domaren borde ha visat domen för de två nämnda TCV för att diskutera den politiska giften. Hade du börs? Ja, då hade jag då föreställning. Och så träffade jag Holger. Showen började med att jag ska fånga. Ja, så var det. Det här heter du. Eller musiker, det var en stor show. Och dessutom hade de kör i inspel. För att veta säkert så gjorde studien om med 12 000 minibussar. Och det är säkert. We think that there was a drop from the first trial because they included in the second trial inner city vehicles and so are less likely to kind of get into these horrific crashes. I den nya studien själv var passagerare i en minibuss med klistermärken, så körde chauffören för fort och gjorde en farlig omkörning. Och då var the nervousness, uncertainty whether or not you should be the one to do it. There's a bit of a collective action problem. Då är det klart att det kan ju vara så att man kan se rent statistiskt att de involverade väldigt många olyckor. Och då blir ju det en väldigt viktig målgrupp att hantera. Visa på att småbarn upp till 12 år väldigt ofta dör när de ska till skolan. Och det kanske är bara en väldigt kort resa de har. Och då är det ju liksom, om de kör i 70 och de bara sänker 2, då dör det barnet ändå. Så här gör man andra insatser, säker väg till skolan, som också är en väldigt, väldigt viktig insats. Så att, liksom, att fokusera enbart på en insats känns inte rätt. Alltså, mycket min bild är att mycket åtgärder man sätter in, i alla fall i Sverige, men...
Du did it. Jävlar!